Dagens lopp, 10 hästar på väg mot startplatsen. Hundra meter kvar till start. Startbilen släpper då i vägfältet galopp för ett decision maker. Många hästar kör om tätpositionen. Vi har en bit ut i banan. 6 Bear Time, däremellan 5 Ben Gurion Jet. Då galopperar 5 Ben Gurion Jet. 6 Bear Time har ledningen. Några längder ner till 4 Osterich. Ur svängen strax kommer vi upp till 500 meter. Vi har 6 Bear Time i ledningen. 500 meter, kilometer, tiden 08,7. I ryggen 4 Osterich, via tredje då 8 Hail Mary. Med i ryggen 7 There Is No Limit, tredje ytter 3 Missing Toma, följs av 9 Clickbait. Där framme så har ledande 6 Bear Time fått 8 Hail Mary på utsidan. Avslutar gör 10 Knight, Brodde, 5 Ben Gurion, Jet, 6 Bear Time, 8 Hail Mary på utsidan. Paret bakom 4 Osterich, 7 There Is No Limit. Vi kommer upp till kilometern, kilometertiden 10,3. Ledande 6 Bear Time har en längd till utvändig i 8 Hail Mary. 4 Osterich i ledaryggen på utsidan, 7 There Is No Limit. Vi är inne i svängen, Årjängs stora med 400 meter till mål. Bear Time, Hail Mary, är där på utsidan. Clickbait provar i tredje. Vi har det med i utgången av svängen. De är vid upploppets början. Hail Mary, Clickbait. Clickbait, Hail Mary försöker. 9 Clickbait före 8 Hail Mary. Årjängs stora går till Clickbait.